planetens häftigaste hund. Hejsan Lassie! Är äntligen tillbaka med massor av vänner. Jag heter Florian. Jaha, vill du ha ett pris eller något? Hon kan vara snäll också. Och ett nytt äventyr. De har tagit mina. Det här är den 15:e hunden som har blivit stulen. Det kallas för hundnappning. Vem följer med? För att leta efter minna. Lassie, vart är du på väg? Visa er då, era små kräk. Nu ska jag göra slut på er alla. Ursäkta. Lassie? Skynda, vi följer efter. Men hur kan jag hjälpa er? Du kanske kan hålla ögonen öppna. Som en hemlig agent. Det fixar jag. Det där var inte nödvändigt, Lassie. Lassie, ett nytt äventyr.